Ja, jag är Peter Blaha. Jag är väl mest känd för att spela galen på TV. Ja, ni kanske känner till min PVO som jag utvecklade för några år sedan. Ja, en av marknadens första PVO:er med faktiskt energi i då när den kom. Så banbrytande, innehåller kolhydrater bland annat. Och nu har jag tillsammans med Svensk Kosttillskott tagit fram ett komplement som heter Core Preload. Som man ska ta dagligen för att öka prestationen på sina pass. Och den ska jag berätta lite mer om nu. Ja, varför BCAA, kreatin och beta-alanin? BCAA, som säkert flesta av er känner till, sätter igång proteinsyntesen och gör att man återhämtar sig bättre och får en bättre muskeltillväxt. Sen har vi kreatin i den här produkten också, och kreatin är väl dokumenterat tillskott för att öka prestationsförmågan. Och sen har vi beta-alanin i den här produkten som hjälper till att motverka mjölksyra i musklerna. Framförallt om träning någonstans mellan 1-6 minuter. Så jag tycker att ni ska ta den här varje dag. Jag själv kommer ta den varje morgon och en gång till under dagen. Och det är för att ni ska bygga upp kreatin och beta-alanin i kroppen och därmed få bästa effekten utav den. Sen tycker jag att ni ska komplettera den med min PVO, Core Performance. Och den ska ni ta innan passen för att få extra energi och framförallt dagar som ni är lite trötta. Så de två tillsammans, grymt bra för träningen. Kör hårt och lycka till!